Thank you.
Oskar Lindmark och reducering för IFK SK i 19 också, 4-3. Sista målskytten här, det var i den 19:e, så gjorde Anders 4-2 genom Oskar Lindmark. Och i övertidsminuten 19:e reducerade Reifol också till 4-3 genom nummer 21, Daniel Larsson. Vi tackar för idag och hälsar så välkommen till nästa match. Det är Anders Alvik.